Svenska mästare. Han heter Kaspar Egert, Ajer från Skeppargården och tiden 22-23. Tack så jättemycket. Du har haft en toppenhelg. Du har blivit svensk mästare i speedpass, i 250 meter pass. Du har kommit tvåa i tölten. Ja. Och även haft framgångar i avelskampionatet. Hur, berätta, hur var det här? Det är obegripligt. Det är fantastiskt roligt. Ja. Det är svårt att förklara. Hur kände du inne nu? När du var eller på passbanan? Ja, bara att han är i superform hästen och då går allting som på räls. Just det, och det är faktiskt egen uppfödning också. Ja. Så du har känt honom sen han var en liten knatte. Sen han var nyfödd. Ja. Har du ridit in honom själv? Nej, faktiskt inte. Jag var så pass liten då. Ja, just det. Men hur gammal är jag? Han är 13. Ja, han är 13, ja. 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 Så. Vad är planerna framöver? Framöver planen, ja. Vi får se vad som händer nu efter SM. Ja. Fortsätta tävla honom. Morsan får väl tillbaka honom. Det är hon som tränar honom. Så. Ja. Så ja, bara ta hem och njuta av detta. Ja, underbart. Ni var så fina. Ja. Stort grattis. Tack så jättemycket. Tack. Tack.